När Emmerich Roth var 19 år blev han deporterad till Auschwitz-Birkenau tillsammans med hela sin familj. Emmerich överlevde förintelsen. 1992 började Emmerich föreläsa för skolor runt om i Sverige om de hemskheter som han och hans familj och många andra har fått uppleva. Det som visar vad vi människor är kapabla till att göra. Han har mött ungefär 250 000 ungdomar under 27 år. Och nu orkar Emmerich inte föreläsa längre. Emmerich säger alltid att den viktigaste platsen i vårt samhälle är skolan. För där sitter vår framtid i skolbänken 5 dagar i veckan. Nu handlar detta om dig. Det handlar om att lära dig av historien, inte bara om. Det är vår skyldighet att aldrig glömma.